jag tänker på vårterminens designprojekt så tänker jag mig att detta ska vara liknande ett projekt som du kan utföra när du faktiskt har ett jobb inom design. Jag tänker mig att detta ska vara ett stort arbete och innehålla de flesta delar av design som vi har lärt oss under programmets gång. Jag skulle vilja utföra ett designprojekt där jag först tar fram grafiska riktlinjer för ett fiktivt företag som jag sedan använder för att skapa deras hemsida med. Jag vill ta fram alla delar av den utvecklade hemsidan. Detta inkluderar grafiska element, logotyper och själva programmeringen. Kenny-gruppen skrev ett manifest om Effective Unaddictive Design. Jag vet inte än om detta kommer att inkluderas i projektarbetet, då arbetet ser annorlunda ut när man arbetar med en kund, även om kunden i detta fall är fiktiv. Vid arbetet med en kund måste man först och främst lyssna på vad det är de vill få ut av sin hemsida innan man föreslår sina egna idéer. När jag skrev min riskanalys så fann jag att jag har mer kunskaper än jag trodde när det kommer till ett planerande av ett projektarbete. Jag vet hur man skapar scheman, jag vet vikten av tidigt arbete såsom brainstorming och skissande och att jag behöver tillåta mer tid på de delar jag inte har lika starka kunskaper i, såsom programmering. Det var också riskanalysen där jag kom fram till att programmeringen kommer att vara mitt största hinder i projektarbetet. Det är här jag kommer att måste skaffa mer kunskap och kanske till och med ny kunskap. Ett problem är också att om man ska programmera tillsammans behövs ett bra programmeringsverktyg. Detta skulle kunna fås kanske av en lärare eller om man betalar för en service. Om jag schemalägger projektarbetet rätt och tillåter tillräckligt mycket tid för alla delar så tror jag att detta projektarbete kommer att gå bra och att det kan utföras.